Tack så mycket för det. Ja, här i Almedalen denna torsdag så är det Sverigedemokraternas dag. Och Sverigedemokraterna har ju varit opinionsvinnaren sedan valet. Vi säger välkommen till Jimmie Åkesson. Tackar. Du, när vi satt här för ett år sedan, du och jag, också i Almedalen, då hade du precis kommit tillbaka. Så du har varit sjukskriven en längre period efter att ha gått in i väggen. Hur mår du idag? Jag mår bra. Sen är det, just den här dagen är väl den mest intensiva för alla partiledare egentligen. Och sen är det ganska ledigt efter det här. Så det blir en skön, ganska extrem avslutning på terminen. Då, för drygt ett år sedan, då var det ju stora rubriker i hur du mådde. Man spekulerade om du skulle orka fortsätta som partiledare. Det handlar om att du spelade för stora pengar när det gäller nätpoker och så. Har du förändrat ditt sätt att leva? Det gör man, det tvingas man ju till om man går in i väggen, om man nu ska uttrycka det så. Men det är ju också någonting som man hela tiden lär sig. Alltså, det viktiga är ju att lära sig känna igen signaler och sådär. Och det tror jag att jag har blivit bättre på. Jag har förändrat mitt sätt att arbeta lite grann. Försöker vara ledig när jag är ledig till exempel. Sådana saker. Men hamnat i bråk då har du gjort i varje fall. Jag ser här Expressen. Ja, då har vi rikspolischefens nya utbrott mot SD i Almedalen. Ja, vad var det här gick ut på? Han säger att han ska avgå om jag blir statsminister. Och det får han gärna göra. Men nej, det är väl inte första gången kanske som han ger uttryck för politiska uppfattningar och någon slags förakt för mig och min politik. Så han sa vid något tillfälle att han kräks när han ser mig på tv. Och vad tycker du om det här? Jag tycker att han är direkt olämplig som myndighetschef. För mig är helt obegripligt hur han har kunnat gå från myndighet till myndighet och chefa. Det har varit en katastrof var han än har dykt upp någonstans. Så att, polisen trycker upp en del armband med ett budskap. Du har ett där det står avgå Dan Eliasson. Mm. Jag tycker att det kan han göra. Det skulle innebära då att du blir statsminister? Ja, i så fall blir det ju det. Men ja, han får gärna avgå redan innan jag blir det, om han vill. Det har hänt en del sedan valet, för det är ju halvtid nu. Och vi har bett Marcus Oskarsson att göra en analys av Sverigedemokraterna. Hur har det gått under de här två åren? Och vi ska ta och titta på den analysen nu. Idag dags för Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson att inta Almedalen. Och den största förändringen för Sverigedemokraterna under mandatperioden inträffade redan på valkvällen. Då SD blev Sveriges tredje största parti, en riktig skjuts uppåt i valresultatet. Och sedan dess har framgångarna bara fortsatt. Först och främst flyktingpolitiken förstås. Där parti efter parti har kovänt och närmat sig Sverigedemokraternas politik. Och sen förstås dö decemberöverenskommelsen som också gav en rejäl skjuts uppåt för Sverigedemokraterna. Och minns ni den här affischkampanjen i en tunnelbana i Stockholm mot tiggeriet? Ja, jag skulle vilja säga att PR-mässigt så blev den största framgången i Sverige sedan kräftor kräva dessa drycker-affischeringen. Ni vet Albert Engströms affisch från 1920-talet och rusdrycksomröstningen i Sverige. Ja, här ser vi hur det såg ut i tunnelbanan med den här affischeringen som blev så enormt omtalad i svensk media. Och dessutom kom det dit en massa ungdomar och rev ner affischerna. De var fenomenala kampanjarbetare för Sverigedemokraterna. Opinionsmässigt så har det ju gått väldigt uppåt för SD. Det är den största ökningen i modern historia i Sverige om vi ser till ett enskilt politiskt parti. Upp till och med nära 29 procentenheter i en av mätningarna. Och ser vi på valresultatet, ja då har det gått ordentligt uppåt för Sverigedemokraterna. Och min bedömning är att det kommer fortsätta uppåt för Sverigedemokraterna och det blir en rejäl ökning till valet 2018. Tackar Marcus Oskarsson för den halvtidsanalysen. Vad säger du spontant? Ja, han har rätt i det mesta. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Ja. Var inte så kritiskt kanske. Nej. Men du, vad säger du själv? Vad ligger bakom, tror du, de här opinionsframgångarna för ditt parti? Dels är det ju verkligheten såklart och de andra partiernas brister att förhålla sig till den i tid. Men sen handlar det också om att, att vi har hela tiden haft åsikter och uppfattningar som kan ha haft potential att tilltala en stor del av väljarkåren. Men det tar tid att bygga ett parti, det tar tid att bygga trovärdighet. Och någonstans så när vi kom in i riksdagen och från det så har vi också ökat trovärdigheten hos fler och fler väljare. Och det är egentligen det som ligger bakom att vi nu kan kanalisera den opinionen som finns på ett seriöst sätt. Givet då att det går bra för er i opinionen, vad har du själv för ambitioner? Kan Sverigedemokraterna bli Sveriges största parti?
Det kan vi. Och jag tror att vi kommer att slåss om det i kommande val. Om det nu blir 2018 eller tidigare, det återstår ju att se. Är du beredd att bilda regering som statsminister? Det måste man vara som ledare för ett stort oppositionsparti, såklart. Tror du att du inte kan få stöd för en regering i riksdagen? Det beror ju på hur stora vi blir. Det säger sig självt. Lite på det parlamentariska läget, såklart. Men jag tror inte att vi får över 50% i nästa val. Men däremot så tror jag att vi kommer att öka rejält. Jag tror att vi kommer att bli ett stort parti, kanske det största. Det kommer att tvinga de andra partierna att i ännu högre grad förhålla sig till oss. Det blir väldigt svårt för dem att fortsätta ignorera oss som man har försökt göra nu i 6 års tid. Så att det tar tid det här, men jag tror att framtiden är ändå vår i väldigt stor utsträckning. Vi har låtit Novus ställa en fråga till väljare. Vilket parti tycker du har bäst politik? Och så är det en lång rad med sakpolitiska frågor. Och svaren då när det gäller Sverigedemokraterna har vi då lagt i 2 lådor här. Mm-hmm. En svart låda med en sån här emoji som inte ser så jätteglad ut. Och så en vit låda som ser lite gladare ut. Ska vi börja med den svarta lådan? Här ligger alltså er sämsta politiska fråga. Okej. Okay. Ska vi titta? Ja, vi är väl lika bra att vi gör det. Varsågod och kolla. Attans, det är inget som hoppar upp här nu. Nej, det är inget som hoppar upp, det kan jag lova. Så att... Blöjor. Ja, oj. Ska vi ta upp dem? Vi har lite som hemma det här. Nappar och blöjor. Det här ja. Alltså symboliserar barnomsorg. Mm. Och då är det så att när man tittar bland väljarna så tycker då väldigt få att ni är bra på det. 5% tycker att ni har den bästa politiken eller barnomsorgen. Delar man upp det här i kön så ser man att bara 1% av kvinnorna tycker att ni har den bästa politiken för barnomsorgen. Varför är ni inte bättre på det här? Jag tycker att vi är jättebra på det här. Uppenbarligen så delar inte svenskarna din uppfattning. Nej, och det beror väl kanske väldigt mycket på just det här. Alltså vårt behov av att bygga trovärdighet också i andra frågor. Förra året här i Almedalen så presenterade vi ett ganska tjockt, väldigt omfattande program för just barnpolitiken. Där barnomsorgen såklart står i fokus. Så att det här är ju en fråga som... Det är inte slagit igenom nej, i varje fall med det här låga stödet. Nej, då. Så är det. Och det beklagar jag. Men det är väl också det är viktigt för mig att få den bilden. Att vi vet vad väljarna vet om oss, tycker om oss. Vår utgångspunkt för valfrihet i äldre i barnomsorgen till exempel är något som delas av väldigt många svenskar. Att vi ska avkvotera föräldraförsäkringen och så, det har vi ju ett väldigt brett stöd. Och det kanske inte vi har riktigt nått ut med. Ni är fortfarande ett väldigt mansdominerat parti. Inte bara när det gäller förtroendevalda, när man tittar i riksdagsgruppen. Utan också bland de som röstar på er, de som sympatiserar med er. Är det här ett stort problem? Alltså ibland så låter det som att inga kvinnor röstar på oss. Men det är väl ungefär en tredjedel som röstar på oss som är kvinnor. Så att det är ändå betydande. Men det är klart att ska vi bli det här stora partiet, det största, kanske ett 30%-parti i nästa val. Då måste vi i ännu högre grad slå igenom bland kvinnliga väljare. Och det är ingenting man gör genom att skriva en debattartikel eller hålla tal i Almedalen. Utan det är ju långsiktigt byggande av trovärdighet också bland andra väljare i andra väljarsegment. Som vi jobbar med och det gör vi dagligen genom att bredda politiken, fördjupa politiken på olika sätt. Mm. Det var den sämsta frågan då, barnomsorg. Ska vi titta hur det ser ut på bästa frågan då? Då får du öppna den här lådan. Det är ju svårt att gissa vad det, ja, vad det är. Vad kan det vara för något? Ja, vad kan det vara? Ett pass? Ja. Ja, men kolla. Är det ditt? Titta, ja, det är det faktiskt. Ja, det, okay. Det är mitt pass. Det bäst du håller det i det. Känna. Ja, så att det inte kommer på villovägar. Ja. Vi pratar om invandring, integration heter området. Ja. Och där ligger ni i topp. Ni är det parti som har störst stöd också när det gäller det överhuvudtaget av alla partierna. Mm. Så det är ju en väldigt tydlig profilfråga hos er. Vad säger du om det, om det här starka stödet? Ja, det är inte så konstigt. Och det har ju, som jag sa tidigare här, att stödet, det folkliga stödet för vår uppfattning i invandringsintegrationspolitiken, det har ju alltid funnits där. Men det är ju först nu som vi bedöms som så trovärdiga så att man också uppger att vi är det bästa partiet i den här frågan. Och det är ju ett gott betyg ändå får man säga åt oss. Om du tittar på de flesta andra partier, den omsvängning som faktiskt har skett under det senaste året. Många partier sa ju helt nej till förslag ni la tidigare. Nu lägger de fram liknande förslag i varje fall. Vad säger du om det? Ja, det är ju inte så konstigt. Dels kopplat till hur verkligheten har sett ut. Alldeles för lite, alldeles för sent gör man, men man gör i alla fall någonting i rätt riktning. Men det handlar ju också om att vi under hösten, när den här migrationskrisen var som allra värst, såg enorma väljarströmmar från både Socialdemokraterna och Moderaterna till oss.
Och någonting var man tvungna att göra för att få stopp på det. Och det tycker det Moderaterna har sagt här nu sista dagarna bekräftar just den bilden. Att man försöker ta tillbaka väljare från oss, förhåller sig till oss på det sättet. Men behövs ni nu då när det är så många andra partier som ibland har lägger fram förslag som påminner om era? Ja, det är ju nu vi behövs som allra mest. Som den här blåslampan i baken på, inte minst Moderaterna då. Att inte bara prata utan faktiskt också göra någonting konkret. Det 28% av svenskarna säger att ni har den bästa politiken på det här området. Sen ska jag också säga att jag ser en förändring också. För att jag ser ju vad stödet till andra frågor. Och tidigare har ni bara egentligen haft starkt stöd i en fråga. Den bilden har förändrats. Och det är ganska tydligt. Man ser också att ni har starkt stöd när det gäller lagordning. 15% tycker ni är den bästa politiken där. Försvaret 10% och EU 10%. Mm. Och det där är ju det är någonting som har hänt senaste året, eller åren. Ja, och vi är ju ett parti. Vi har växt väldigt mycket. Vi har funnits med i politiken nu i riksdagen i 6 år. Det är klart att före det att vi kom in i riksdagen så var det invandringspolitiken, integrationspolitiken man förknippade med oss. Men nu har ju vi haft också den här plattformen att kunna fördjupa politiken, bredda politiken och föra ut den på ett annat sätt. Det är klart att det tar tid att nå ut, men vi bygger långsiktigt. Jag har hållit på med det här i över 20 år och har lärt mig att vara ganska tålmodig. EU-frågan var den starka, sa vi där. Vi har sett ett Brexit här nu, i varje fall en folkomröstning. Är det dags för ett Swexit? Ja, det tycker jag. Det har jag tyckt länge. Ska vara en folkomröstning? Jag tycker att vi först ska omförhandla vårt förhållande till EU utifrån det som händer nu. Fler länder borde göra det. Vi borde omförhandla så att vi får bort mycket av den här överstatligheten, maktförflyttningen från Stockholm till Bryssel. Och sen ska vi folkomrösta om vi tycker att det är något vi vill vara kvar i eller inte. Du, vi har de här 4 skyltarna här med lite olika budskap. Mm. Ja, du kan få visa dem här. Jag ska testa dig på lite olika ord. Okay. Så ska du själv få visa en emoji som du tycker då passar bra för just den, yes, den saken. Vi börjar med rikspolischef Dan Eliasson. Ja, jag måste ju ta den. Det är ju så det känns. Donald Trump. Ja, men så här, amerikansk politik överhuvudtaget känns lite så här. Jag vet att jag är ganska ensam om det som svensk politiker, men det är väldigt mycket sekus. Man vet inte riktigt vad man har de där kandidaterna egentligen. Svärmor. intressant. Och nu avhoppade Sverigedemokrat. Ja, jag är väl... Politisk vild. Jag är inte jättesugen eller talar på att sitta i tv och diskutera mina släktförhållanden. Jag slipper gärna det. Men är det inte jobbigt att ha ändå då en... Hon sitter ändå i riksdagen. Ja, hon gör ju inte, hon är inte där. Så att, det är inget problem. Hon sitter på en plats. Hon tar upp en plats, men hon använder den inte. Pappamånader. Ja, men det är väl bra. Avpixlat. Ja, men vad ska jag göra nu? Vad har ja, vi? Det är upp till dig. Ja, men vi tar den här då. Den verkar kul. Pride. Så här. Alltså Pride är väl... det är väl bra saker med Pride-festivalen. Sen kan jag tycka att Pride-paraden är lite sådär obscen emellanåt. Men ja, Pride överlag behövs kanske mer i andra delar av världen än just i Stockholm dock. Tack så mycket för det, Jim Åkesson, som alltså talar här på scenen här i Almedalen 19:00 kväll. Och det är förstås någonting som vi också bevakar. Jag lämnar tillbaka till studion i Stockholm direkt från Visby.